de här ljuden ger ju mig panik alltså. Oh. Och för att det ser ut som en bajskorv på en pinne. Den är så god. Alltså, nej, noll superhjälten. Hej! Idag ska vi testa glass! Årets glassnyheter ifrån Triumf Glass och Sia Glass. Vi kör igång direkt. Ja! Glassbåten med vaniljglass, hallon, blåbär och kakaodopp. Den ser ut så här. Jag tycker glassbåt är godare. Det här är ju glassbåt. Ja, men det är bara till blåbär i. jag tycker hallon eller vad det är godare. Jordgubb. Ja, jag tror att det brukar vara jordgubba. Mm. Och nu är det hallon och blåbär istället. Mm. Jag har alltid varit ett fan av glassbåtar och jag tycker att det här var en bra variant. Så att jag ger den här 4 poäng. Och vi ger alltså poäng mellan 1 och 5. Men om något är dåligt får man ge 0 då? Ja. Om något är riktigt dåligt. Ja. Mm. 0 ingenting. Nej. Så att ni vet. Vad ger ni för poäng då, Alma och Harry? 4. 3. Glöm inte att trycka tumme upp om du gillar den här videon. Vit choklad smultron. Den ser ut som en Magnum doppad i vit choklad ungefär. Både Sia Glass och Triumf Glass har varit generösa och skickat hem såna här pressprover som det heter till oss. Sådana som har skickat till tidningar och journalister och sådär. Men Sia har bara skickat 2 av varje nyhet. Så att vi får dela på den. Oj. Det gick inte så bra. Vänta, har de bara skickat 2 av varje nyhet? Är det bara Sia som har gjort det? Ja, och Triumf har skickat 4 av varje. Okay. Så det blev lite knasigt det här. När jag försökte dela, jag tänkte att jag skulle liksom... Nej, men nu börjar de! Dela den där snabbt. Oj. Vänta, jag delar den så här. Så här, min sköna. Här får du. Alltså, jag älskar ju vit choklad, men det här smultronet var inte så trevligt tyckte jag. Jag tror de har mosat smultronet med någon kniv och sen använt något språk. Smakade lite syntetiskt tycker jag. Ja, jag tyckte också det smakade inte så mycket smultron. Nej, det smakar mer typ mjölk. Mm. Nu smakar det mycket bättre. Jag gillar ju mina tänder. Du gillar inte i tandställningen? Nej, inte i tandställningen. Det var någon som ställde dagens fråga. Jag vet faktiskt inte vem, men som undrar hur länge du ska kvar tandställningen. Jag tror att jag får ta bort den efter sommaren. Den här sommaren alltså. Sommaren 2020. Efter. Och det ser jag fram emot. Vad ser du fram emot det? Så jag slipper ha glassrester i tandställningen. Nej, noll superhjälten. Noll superhjälten. Det var inte det värsta jag smakat, så jag ger 2 poäng. Jag ger 1 poäng. Och jag ger 1 poäng. Ska vi köra en downloading? Vänta lite. Mamma, fler glassar imorgon, den är fler här. Ja. Kolaskruven. En skruvig isglass ser det ut som. Det är det. Oj. Det är så stor. Lite obscen nästan. Oj, vilka härliga ljud. Slurp. Åh, gud. Alltså det här, de här ljuden ger ju mig panik alltså. Åh. Nej, den här får ni inte köpa i sommar. Den påminner jättemycket om den där Igo Cola är det vad den hette. Mm. Det är en sån här klassisk kolaisglass. Calippo Cola, Igo Cola och nu Skruven Cola. Skruven Cola. Ja. Toppen på en varm sommar. Och Coca-Cola! Toppen på en varm sommardag om det inte vore för ljuden. Mm. Oh. Och för att det ser ut som en bajskorv på en pinne. Han går upp och står bajskorv. Vad ger ni för poäng? Jag ger 5. 5. Jag ger 2,5. Jag ger 2. Lion King Size. Glassen ser ut så här. Det är alltså en strut, klassisk strut med vaniljglass och något chokladöverdrag på. Alma, lion's tail. Like a lion's tail. Everything. Jag vet vilken som är min nya favoritnörfkan. Vilken? Glassen. Va? Man skjuter ju glasspinnar ur dem. Oj. Mm. Smakar precis som den här chokladen, Lion. Ja. Eller lejon. Lejonchokladen. Oj, så tar lite lugnt. Varning för att man kan sätta de här flanen i halsen. Det gjorde jag precis. Det gjorde lite ont. Hörni, får jag berätta poängen nu? Men du har ju bara tagit en liten plupp. Men jag vet vilka poäng jag ska ta. Okej. 4. Vad ska man säga om den här? Den är väldigt mäktig. Väldigt mäktig. Det är som en lunch och en middag kombinerat. Och inuti glassen så är det vaniljglass, chokladglass och en karamellsträng. Den är så god. Alltså, den är så god. Varför? Den är bara så god. Jag är 5 poäng. Sprängs din hjärna om 5 minuter för att du gillar det så mycket. Mm. Jag ger den här glassen 3 poäng. Jag ger 3 poäng. Nej! Hallå, ta det lugnt. Vi tar fram alla i slutet. Ja, vi tar fram alla i slutet. Så, nu tar vi bort den. Nu tar vi bort den. Alma, snälla, sluta. Det här är obsessivt. Salt, karamell och kokos. Det är en ganska stor pinnglass med chokladöverdrag. Det här är en veganglass och vi har bara 2 av den. Ska ni 2 börja? Okej. Jag tror att det är en bättre variant än försöka dela den. Ja, ska vi börja exakt nu? Ja, kör! Okej. Harry, du fusktuggar ju på glasen. Tycker du inte att det ser god ut? Nej. Nej, varför inte det? Mm. Jag kände smaken av chokladen. Smakar jätteäckligt. Oj då. Får jag testa? Ja, men det är för att det är mörk choklad. Eller vad Alma brukar kalla för gubbchoklad. Mm. Men alltså, choklad. Mm. Den här är väldigt vuxen. Det är ingenting för dig, Harry, för du gillar inte kokos heller. Och det är kokos i skalet. Mm. Inte lika söt som de andra. Jag ger 0 poäng. Jag med. Jag ger 4 poäng. Jag ger 3 poäng. Farbror Arnes kladdkaka. Farbror Arne. Kanske Arne alligator går på våra gator. Du ska visa den inuti. Va? Du ska visa den inuti. Jaha, vad ska jag göra? Vad har du i din stora mun? Så här ser Arnes glass ut. Den är väldigt chokladig. Mm. I mitten så är det liksom en kärna. Ja. Det är det som är kladdkakan. Det är kladdkakan i mitten. Va? Ja, det är kladdkaka i den här glassen. Arne kan inte göra en kladdkaka. Jo. För alla ni chokladälskare där ute så tror jag att det här är en stor sommarhit. Jag ger den här glassen 4,5. Jag gillar inte chokladglass själv, men jag tycker att den var bra komponerad och det var roligt med kladdkakan i mitten. Så det var lite nytänk. Jag ger 3 poäng och jag tyckte den smakade choklad. Jag ger också 3 poäng. Noll poäng alltså? Ja. Ja, okej. Himaliasland! Skap Himaliasland! Glassbåt hallon saltlakrits. Den ser ut så här. Okej, får jag dela? Ja. Akta fingrarna. Mm. Gud! Okej, jag gör lite långsammare. Tack. Det gick. Gör aldrig så här hemma. Nej, försök aldrig med det här. Köp 4 glassar. Nej. Mm. Man får med sig lakritssmak. Ja, det är lakritsglass. Jag gillar inte lakrits. Inte jag heller. Jag tycker det är jättegott. Ja, ja, det här var inte någonting för mig heller. Det är något fel på de här. Lakritsglass är jättegott och det här var en god lakritsglass. Jag ger 5 poäng. What the heck? Nej, men vet ni vad den påminner om? Den här godisen som är en skalle med lakrits och hallonsmak. Tycker du? Ja! Ja, kanske. Jättegott. Jag ger den här 1 poäng. Varsågod. Jag ger den här 0 poäng. Varsågod. 0 poäng, varsågod. Allt till mig. Det här är alla glassar vi har provat idag. Hoppas att ni tyckte videon var kul. Tack för att du har tittat på den här videon. Lämna gärna en tumme upp eller ner. Kommentera, ställ frågor och ha det jättebra, så ses vi snart igen. Hej då! Hej då!